Hej och välkommen till den här videon. Och som ni ser i titeln så tänkte jag göra en lyrics prank. Japp, jag tänkte alltså göra den här följa den här trenden med en lyrics prank. Och jag är lite nervös för att tänk om hon kommer hata mig efter det här. Du vet ju inte. Men jag ska i alla fall göra det på en av mina bästa kompisar. Och alltså jag tror inte att hon kommer hata mig efter. För att hon kommer fatta att det är ett prank sen. Men vem vet? Alltså jag är jättenervös. Tänk om hon liksom tänker inte på riktigt. Att jag liksom menar att det gör ju inte. Men jag är så nervös. Jag tänkte ta låten Tröjan du hatar av Norley and KKV. Tror jag man säger. Jag ska säga KKV. Okej, första meningen lyder så här. Du vet mycket väl vad du gjort. Och sen är det liksom så här gjort mot mig. Men jag tänker att jag bara tar du vet mycket väl vad du gjort. Du vet mycket väl vad du gjort. Jag har läst den här, eller hört så här låten innan. För att den, alltså den här låten, jag vet inte hur gammal den är, men den är jättegammal. Så att jag liksom vet ju vad som hände i den. Så jag gjorde inte det misstaget som Therese gjorde. Hon hade inte läst igenom låten, eller så här hört låten, så det blev ju lite fel. Men jag hoppas inte att hon blir så här typ tänker jättefel. Men jag hoppas inte. Hon svarade... What? Okej, så jag skickade inte andra sms. Jag tog bort den nog för mig. Jag tog bort det, jag vet inte. Jag kände att det alltså passade inte riktigt till. Nu skickar hon också på Snap. Och då skrev hon, varför skickar du så på sms? Jag skickar inte bara Snap för, alltså jag tänker... Det är typ mer naturligt att skicka på sms. Jag vet inte. Usch, alltså jag är jättenervös. Alltså... Usch, jag känner mig jättehemskt. Och jag tror inte heller att hon har hört den här låten. Jag satt här och det sker nu på datorn. Och då svarade hon. Vad är det? Vad har jag gjort? Jag svarade så här. Jag vet hur du funkar, jag kan det ljud och innantill. Jag svarade så här. Vad har jag gjort? Nej men gud, jag inte... Jag kommer inte ihåg. Nej men gud. Nu är det liksom så här. Så hälsar ditt hjärta att allt är slut. Död för mig. Alltså jag kommer nog ta bort det här död för mig. För att det är ju... Alltså man kan inte skriva så här död för mig. Åh herregud. Åh, oh my god. Okej, ja. Nu kör vi då. Så hälsa ditt hjärta att allt är slut. Hon svarar nu. Förstår inte. Hon ringer mig. Nej, jag kan inte svara. Det är du, alltså det går inte. Ni har sett alla de andra. Hon har också bombat mig nu på Snapchat. Och alltså nästa mening är liksom, jag ändrar den här för jag kan inte göra det här. Det liksom är så här. Det finns saker jag saknar, typ när vi var nakna. Jag kan ju inte skriva det här, typ när vi var nakna. Det är liksom, det går ju inte. Så jag tänker kanske att jag bara skriver, det finns saker jag saknar. Okej, förlåt nu för att ni inte ser någonting. Men alltså, jag hittar inte min sån där jag kan höja ljuset. Och kan vi inte tända, det blir så gult. Och jag har ju inga studielampor. Jag har fått plats på något sätt. Men mitt minne blir fullt. Så att jag filmar inte. Men då svarade hon mig. Och hon även ringde mig på vanligt. Och hon skrev. Vad har det med mig att göra? Saknar vad? Alltså vad är det? Vad har jag gjort? Himla mörkt. Så nu är det jättedåligt ljus. Men jag tror jag ska köpa så här studielampor för att jag behöver verkligen det. Och så här nu när det är höst så blir det jättemörkt jättefort.
Nu är klockan typ 16:30. Och ni såg hur det var innan. Och när jag filmade början på det här för liksom inte ens en halvtimme sen. Och ni såg ju, där var det ganska bra ljus. Och så fort blev det så mycket. Hon svarade precis. Och hon ringde mig också. Min kamera, minne på kameran var slut. Nu ringer hon mig igen. Men jag tänker inte svara, jag kan inte svara. Jag klickar bort. Mitt minne på kameran var slut, så att jag var tvungen att radera lite. Och då ringde hon mig. Och hon svarade även då. Och jag tände för att det blev jättemörkt. Så förlåt för dåligt ljus. Men hon svarade... Om du skojar nu är det inte roligt. Kan du svara på min fråga? Vad har jag gjort? Jag ska ringa henne och säga det. För att alltså det är inte okej. Jag ska bara skriva sista, för det är liksom refrängen. Det är... När hon har svar på det. Jag säger att det är ett prank. För att om man skriver så här, det är inte roligt, så då... Då så tycker jag att liksom, ja, det är klart. Och jag har ändå kommit ut till refrängen. Kan jag svara på det? Som du tänker svara. Kan du svara när jag ringer? Hej. Hej, vad är det? Det jag skrev. Ja. Nej, gick du på det? Nej, hon la på. Nej men herregud. Hon la på, jag måste ringa igen. Oh my god. Jag skriver det nu, jag skriver det och så ringer jag henne. Hon la på, nej. Det är ett prank. Usch. Hon bara, hej vad är det? Sen var jag lång på. Jag bara gick till... Det där jag skrev, sen var gick till på det. Sen var jag lång på. Oh my god. Alltså jag fattar inte, jag trodde inte det skulle vara så farligt. Jag tänkte som bara... Ja, det var inte så farligt. Sen bara, jo. Tydligen så var det det. Usch. Nej, jag tänker ringa henne igen. Hon svarar på det, men... Jag ringer henne. Och jag kommer säga vad det är. Alltså hon förstår inte om det är prank. Alltså herregud. Jag måste ringa henne. Alltså hon fattar ju ingenting. Eller alltså hon fattar ju inte på saker. Men fattar inte detta. Herregud. Ja, det blev inte så som jag tänkte, men det blev typ bättre. Hon prankade mig tillbaka. Det var jag inte redo på. Herregud, alltså. Och ni skulle sett mig när jag inte filmade, vilken panik jag fick. Herregud. Oh my god, jag gick verkligen på när hon prankade mig också. Oh my god. Så jag tyckte den här videon blev jättebra. Om ni tyckte det också, klicka så fall på gilla-knappen. Och glöm inte att prenumerera på mig om du vill se mer. Om du är ny förstås, om du inte är ny. Och du prenumererar, nej, då bör du inte prenumerera igen. Men kommentera också. Om jag tycker att jag ska börja med lite pranks här. Jag har tänkt på det lite länge, men ganska länge, men jag vet inte. Jag tror inte att det kommer vara så bra. Jag tänker inte heller bli så här Jockeboy-nivå. Alltså jag tänker inte alls så. Jag tänker liksom bara för att ja, men det kan väl vara kul. Så skriv i kommentaren om du tycker det, eller bara skriv något annat.
bara skriv. Men jag hoppas att ni gillar videon, så hörs vi i min nästa video. Hej då!